landstingen och för att ge till sin familj. Det var ju liksom inte staten, utan det var hans egen familj och hans nära släktingar som profiterade på det här. Och protestant, för då han hade en väldig tur med reformationen. Här fanns en jättemöjlighet att stjäla kyrkans gods, att stänga skolor, sjukhus och universitet och ta pengarna och dela ut till de fina. Han fick lite problem, för han fick ingen riktig kanslipersonal på det. Och Bibelns översättning var då nödvändig i det här fallet. Men det var inte så att han lät översätta Bibeln till svenska. Det behövdes en bibel på någon sätt.